61 och 17. Graferna visar hur Sara och Niklas springer ett lopp på 400 meter. Sara som är tävlingslöpare låter Niklas starta något före för att loppet ska bli jämnt. Hur långt har Niklas sprungit när Sara startar? Kan vi se här. Om den här är 0 och 0 och den här ska vara 80. Så svaret i A är 80 meter. B. När springer Sara om Niklas? Om vi kollar här nu den punkten. Så. Det betyder när. Ska vi titta. Och det är 2. 22, 24. Nej. Är det, ja. Så i mitten där är 30. Så det måste vara 0 till 20 så har vi 1, 2, 3, 4, 5. Så det måste vara varje hack där är 4. Så har vi, om vi är här, 44, 48 sekunder. Det var 48 sekunder. Hur långt har Sara sprungit då? Så ska vi titta. Hur långt har hon sprungit? Där är det. Där är vi 320. 320. Meter. D. Vilken tid hade Sara på loppet? Så det ska vara 400 ju. Så här är Saras. Vilken tid är det? Vi ska gå ner. Ja, det är 60 sekunder. I. Hur långt har Niklas kvar att springa då Sara har kommit till mål? I 60 sekunder så har han springit. I 60 sekunder så har han sprungit. Nej. Sara, i 60 sekunder så han har sprungit ju 400. Och han har sprungit i 380. Så han har 80 meter kvar. Jag förväxlade då. Niklas är den blåa. Så han har, den här är 320. När det var 60 sekunder och här är det 400 redan så det är 80 meter kvar.